i och efter en kris. Jag heter Karin Svedberg och jag är ansvarig för arbetsgivarföreningen KFO:s intressepolitiska arbete runt civilsamhället. Och KFO tillsammans med arbetsgivarföreningen Idea kommer om exakt en månad idag att heta Främja och ingenting annat. Jag har suttit i Forums styrelse under några år och i år har jag också haft glädjen att ingå i juryn för årets initiativ. Och varför vill Forum belysa frågan om social innovation? Det är ju så mycket av det som Forum gör så handlar det om att belysa och uppmärksamma civilsamhällets enormt viktiga bidrag till samhällsutvecklingen och demokratin. Och det gör Forum kontinuerligt både genom att lyfta historiska och just helt samtida exempel. Något som då bland annat sker med årets initiativ, utnämningen. Och för egen del så uppfattar jag att just det här med frivilligveckan också är ett exempel från Forums kansli på innovationskraft i en kris. Som en hantering av att frivilligdagen i år inte kan firas och uppmärksammas på samma sätt som i vanliga fall, så har ni löst det genom det här underbara initiativet istället uppmärksamma detta under en hel vecka. Vi riktar uppmärksamheten mot våra eminenta medverkande idag. Och det är Ola Mattsson från Rädda Barnen och Malin Lindberg från Luleå Tekniska Universitet och Pia Macalinan från Förnyelselabbet vid Stiftelsen Svensk Industridesign. Men mer än så kommer inte jag att presentera er, för det har ni fått i uppgift att göra själva. Vilka ni är, er kunskapshorisont, och så ska ni var och en få besvara det här passets första fråga som lyder så här. Hur ser du att civilsamhällets innovationskraft bidrar till att möta samhällets utmaningar? Så jag börjar med att vända mig till Ola. Vem är du och hur ser du att innovationskraften i civilsamhället bidrar till att möta samhällsutmaningarna? Ja, men tack så mycket. Får jag bara dubbelchecka här? Jag fick i uppgift att prata i 5-7 minuter inledningsvis. Är det en bra topp? Ja, då ska jag svara på frågan i 5-7 minuter. Jag heter Ola Mattsson. Jag scrollar igenom listan här och ser att jag känner igen ganska många av er. Så jag har jobbat med många av er efter 25 år i det civila samhället i olika roller. I allt från Röda Korset via Tackrörelsen till Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen och idag Rädda Barnen. Så har jag mött många av er tidigare och några har säkert hört ungefär det jag ska säga nu. Jag brukar nämligen älta saker. Jag har jobbat de senaste åren i programledningen för Rädda Barnens Sverigeverksamhet, både som ställföreträdande chef och som Sverigechef, och det är de senaste 8 åren. Idag är jag chef för Rädda Barnens oberoende innovationslab som heter Growth Hub. Vi inrättades vid årsskiftet och jag leder också en global grupp med fokus på business model innovation, affärsmodellsinnovation. Vårt uppdrag är att jobba med tester. Att skapa försök, och den som inte har läst DN Debatt i helgen om myndigheter som behöver jobba mer med försök, gör gärna det. Det är i det utrymmet vi rör oss. Vi ska utveckla nya affärsmodeller för Rädda Barnen i Sverige men också internationellt. Inte affärsmodeller i den meningen som ett svenskt näringsliv kanske hade pratat om det, men med utgångspunkt från engelskans business model. Alltså vad vi gör, hur vi gör det och vilka intäkter vi kan koppla till det. Och gärna nya typer av intäktsströmmar, både för oss men också för välfärden i stort. Vi jobbar helt enkelt med social innovation. Hur kan vi bygga datadrivna skyddssystem för barn i gaming-communityn? Hur kan vi bygga collective impact och ekosystem för insatser lokalt? Hur kan vi lägga grunden för sociala utfallskontrakt och sociala obligationer? Hur kan vi driva systeminnovation i Östafrika? Hela tiden med ingången att inkludera våra målgrupper och förhoppningsvis medlemmar i medskapandet. Vi driver idag tester runt om i Sverige och under nästa år förhoppningsvis tester i andra delar av världen också. Vår utgångspunkt är en omvärldsanalys som tydligt pekar på en pågående samhällsomdaning där det civila samhället ännu inte hittat och tagit sin roll.
Vi ser tydliga förändringar av samhällsstyrningen både i Sverige och internationellt. Nationalstater som får mindre betydelse och relevans, kommuner och regioner som får ett allt större ansvar, globala företag som idag leder, utvecklar och ibland äger den nya infrastrukturen som kommer driva samhället framåt. Men vi ser också fördjupade klyftor där de mest marginaliserade hamnar utanför de viktigaste välfärdssystemen. Ibland pratar vi om blurring of boundaries. Tidigare givna sektorsroller är idag allt otydligare. Den största mottagaren av biståndsmedel från brittiska DFID 2018 var inte Rädda Barnen eller Oxfam utan PricewaterhouseCoopers. Enskilda företagsledare utan ansvar inför medborgare äger idag de tekniker och den infrastruktur som ska forma det nya samhället. Fler och fler företag ser hållbarhet ur ett 360-perspektiv, alltså att de ska ta betydligt större ansvar i hela sin verksamhet. Hybridorganisering ökar, nya partnerskap formas både i Sverige och internationellt. Det finns stora möjligheter här vill jag säga. I Sverige ser vi också en allt mer komplicerad välfärdsstat som har tendenser att spela en mindre betydelse för de mest marginaliserade. Överbyråkratisering, ineffektivitet, likvärdighetsprinciper som blir hinder för utveckling av individuella lösningar för de som bryter normer eller inte passar in i systemet. Välfärden löser inte centrala välfärdsfrågor och det finns många exempel, men jag tar några. Mammor som utsätts för våld i nära relationer blir strukturellt hemlösa. Trots att staten haft mer än 20 år på sig att lösa deras problem har nästan ingenting hänt. Unga som varken arbetar eller studerar med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar möts av ett stelbent system som vägrar lyssna på dem. Föräldrar till barn med funktionsnedsättning behöver upprätthålla hundratals kontakter med välfärdssystemet för att deras barn ska få tillgång till service de har rätt till. Kommuner betalar hellre mer i advokatkostnader för att slippa LSS än att hitta flexibla lösningar för individen. Socialsekreterare och sociala barnavårdarna använder idag 12% av sin tid till möten med klienter, med barnen och deras föräldrar. Påstått evidensbaserade metoder tvingas på familjer och enskilda utan resultat och marginaliseringen fördjupas. På Berggårdsskolan i Hjällbo gick 2018 9% av eleverna ut nian med godkända betyg. 9%. Om man kompenserar för nyanlända som ju generellt har svagare studieresultat så blir siffran 11%. I inledningen av coronaepidemin svarade politiker i Stockholm på strukturella problem som trångboddhet och att människor i utsatta områden jobbar i riskyrken med att sätta upp 6500 affischer på olika språk. Och det är för mig en fin symbol på den tondövhet som ibland finns i välfärdssystemet. Rädda Barnen svarade på ropet på hjälp från våra partnerorganisationer i områdena och delade ut mat under ett par månader i inledningen av pandemin. Då möttes vi av kritik från politiskt håll eftersom man menade att socialtjänsten kunde hantera det här. Det visar brist på lyhördhet och förståelse för hur det egna systemet fungerar eller inte fungerar. Våra forskare möter istället hemlösa mammor som sjukskrivits på grund av den press som socialtjänsten utsätter dem för. Och till råga på allt, i Morjärv har en bysamfällighet, en ekonomisk förening, känt sig tvingad att köpa kooperationens butik eftersom Coop inte ansåg att den var tillräckligt lönsam. Vi har i Sverige stora utmaningar med att nå och förändra villkoren för de mest marginaliserade. Att vara fattig betyder inte att man blir brottsling, men de ojämlika villkoren skapar relativ deprivation, känslor av utanförskap och driver på en utveckling med mer brott, radikalisering och social oro. Samhällskontraktet är delvis brutet och det civila samhället har länge claimat rollen att bygga tillit. Vi har uppenbarligen mer jobb att göra här. Till det ser vi en allt snabbare digitalisering av samhället. Vi är på väg mot det vi kallar det postdigitala samhället. Ett samhälle där digitala och datadrivna processer är lika självklara som att det kommer el när vi trycker på strömbrytaren. Och det utan att vi behöver ha en workshop innan om vad det betyder att lampan tänds. Digitaliseringen drivs på idag av kinesiska och amerikanska jätteföretag med en vd på toppen som inte är ansvarig, inte är accountable inför någon annan än möjligen sina aktieägare. Men digitaliseringen drivs också fram i startupmiljö där små sociala entreprenörer utvecklar lösningar som kan förändra och förbättra världen för oss alla. Idag är de främst finansierade av riskkapital i de ledande teknikföretagen och relationen mellan startupmiljön och det civila samhället är tyvärr begränsad. Inte sällan saknas också i startupmiljön den folkliga förankringen som även om den brister ur ett mångfaldsperspektiv verkligen finns hos det civila samhället och är vår stora tillgång. Jag tycker att det civila samhället inte riktigt är där ännu för att svara på frågan jag fick. Vi spelar ännu inte den roll vi gjorde i tidigare teknikskiften i samhället och när samhällsstyrningen förändrades.
Både näringsliv och delvis stater ser behov av fördjupad kontakt och förankring med medborgarna i den förändring som nu pågår. Men för att för få av dem och för få av oss ser vikten och vilken roll det civila samhället skulle kunna spela i detta. Det civila samhället gör sig allt för ofta till offer i processen. Vi blir besvikna när statsministern inte nämner oss i regeringsförklaringen istället för att kliva fram och inkludera de mest marginaliserade grupperna i samhället och skapa nya välfärdslösningar. Så jag säger skärpning till oss själva, inte minst till de stora traditionella folkrörelserna. Det är lite dags att komma in i matchen och igen spela en roll i att utveckla nya sociala innovationer. Wow, tack Ola. Det var ett enormt uppmanande, uppfordrande. Lite hårt kanske, men jag tror på det. Troligtvis, eller jag skulle säga det är en hård verklighet som du ger oss inblick i här. Malin, du vinkar och jag ska precis lämna över ordet just till dig och med frågan vem du är och hur du ser att civilsamhällets innovationskraft bidrar till att möta samhällsutmaningarna. Och om du har replik till Ola så går det alldeles utmärkt samtidigt. Tack Karin. Det skulle ha varit en applåd, men det kanske inte framgick. Det var en väldigt sån här. Det var bara för att lära er andra att man kan applådera, då blir man glad. Under reactions längst ner till höger. Jag heter Malin Lindberg, jag är forskare och professor vid Luleå Tekniska Universitet. Och eftersom jag är forskare så har jag bestämt att jag får använda PowerPoint. Men det är inte bara för min egen skull, utan jag tänker även, det är ändå lite tidigt på morgonen. Det kan hjälpa er att ta in lite grann det perspektiv som jag vill dela med er som en kick-off här på morgonen. Och min roll som forskare är ju då såklart att berätta om forskningen om civilsamhällets innovationskraft och bidra med de perspektiven. Men vi fick ju även uppgift att berätta lite om oss själva, presentera oss. Jag har ju gett min titel, men jag tänkte jag ta med en liten karikatyr här ner till höger som det var någon Almedalsvecka då folk sitter och ritar av en. Så det här är väl någon sorts framställning av mig då när jag står och babblar om social innovation och civilsamhälle och liknande. Och vi har ju jobbat mycket med att förpacka våra forskningsresultat så att de ska vara tillgängliga för civilsamhället på olika sätt. Så flera av er har säkert läst förhoppningsvis de här två böckerna och rapporterna som vi tagit fram. Men jag tänkte även visa dem direkt för att peppa er att läsa det som fördjupning där vi har massa olika beskrivningar av innovation i civilsamhället. Så att det här kan man googla fram på de här två böckerna och rapporterna som jag har skrivit tillsammans med andra forskare inom området. Men det jag tänkte starta med är egentligen det här. Vad då innovation? Varför pratar vi innovation i förhållande till civilsamhället? Ola gav ju en väldigt bra nutidsbild av varför civilsamhället behöver vara innovativa i allt som sker i samhället idag för att ligga steget framför. Men när man frågar gemene man på gatan så är det ju fortfarande det här man ofta tänker på när man pratar innovation. Alltså teknik och industri. Att man det är en ny teknisk uppfinning som kugghjulen här som vi ser till exempel. Och den förståelsen innovation fick egentligen fäste först på 60-70-talet i Sverige. Så det är ganska ungt att snäva in innovationsbegreppet eller här. Egentligen så började man prata om innovation i religiösa sammanhang på medeltiden. Det var förstås de gamla grekerna som uppfann själva ordet innovare, men sen kom det i bruk för de personer som försöker störta eller i alla fall ifrågasätta kyrkans ordning. Så de innovatörerna var ju inte särskilt populära. Men redan där ser man ju att civilsamhällets roll var framträdande i innovation. Och sen kom då folkliga revolutioner på 1700-talet som man pratade om i termer av innovation och innovatörer. Välfärdssamhället som utvecklades under 1900-talet. Och här ser vi starkare och starkare civilsamhällets betydelse. Många av de välfärdslösningar som vi har i Sverige idag till exempel är ju ursprungligen uppfunna av civilsamhället. Där har ju Forum gjort en eminent lista över sociala innovationer från civilsamhället under historiens lopp. Bland annat ambulans, apotek, vad har vi mer? Hemtjänst, fjällräddning, skola med mera.
Så där har vi en rad exempel på civilsamhällets innovationer. Men sen kom då som sagt den här insnävningen av innovation till teknik och industri. Men det som har hänt de senaste åren är ju egentligen det här. Att innovation har kopplats mer och mer till samhällsutmaningar inom arbetslöshet, ohälsa, fattigdom, segregation och även till de globala hållbarhetsmålen i Agenda 2030. Och här blir det som då en revival som ser civilsamhällets betydelse för innovationsområdet. Så här kan vi bara gå in och se på de fem finalisterna i årets initiativ till exempel, som är utmärkta exempel på aktuella innovationer i civilsamhället. Vi har även fritidsbanker, vi har tjejjourer med mera som har uppfunnits på senare tid i civilsamhället och som ständigt pågår, som Ola också gav en bra beskrivning av. Så det vi har sett i forskningen att civilsamhällets roll inom innovationsrådet bygger ofta på deras traditionella roller som dels röstbärare för olika grupper i samhället, som opinionsbildare för olika intresseområden i samhället, som tjänstutförare både inom välfärden mellan många andra områden också, så där civilsamhället utför aktiviteter och tjänster. Och även genom frivilligarbetet, att man ser att just volontärer och det frivilligarbete som jag också är bidrar till den här innovationskraften. Och att man säger då att det skapar goda förutsättningar att både identifiera och möta samhällsutmaningar på nytänkande sätt. Dels att man ser utmaningar och problem som andra aktörer kanske inte ser för att man inte står i samma mylla som man gör i civilsamhället. Men också att man ser andra möjligheter att lösa det här. Och då kommer ju då min sista bild i det här lilla inledningsanförandet. Och det är ju det här som man kallar för social innovation. Att det har visat sig vara en etikett på det som händer i civilsamhällets innovation som handlade om nytänkande lösningar och processer som möter aktuella samhällsmaningar och förbättrar livsvillkoren för olika typer av missgynnade grupper. Och olika exempel på samhällsutmaningar är ju ohälsa, arbetslöshet, segregation, klimatförändringar med mera. Och där är ju frågan, vem är det som har rätt att identifiera och hur formulera, adressera en samhällsutmaning. Civilsamhället kanske ser vissa samhällsutmaningar medan staten ser andra och i så fall sammanfaller det så man kan göra någonting gemensamt. Och de grupper då som man tänker sig att man ska förbättra livsvillkoren för, det är ju allt från de beroende på ålder, kön, ursprung, utbildning, funktionsförmåga med mera. Så här står det ju nu och väger på många plan i vilken mån har civilsamhället utrymme att identifiera samhällsmaningar och identifiera olika grupper som inte har så bra livsvillkor som de skulle kunna ha och i vilken mån så kan man faktiskt utveckla nytänkande lösningar för att hantera de här samhällsutmaningarna. Så jag stannar där. Tack Malin för den jättefina liksom, vetenskapliga kunskapsinramningen. Och då vänder jag mig till Pia. Vem är du och hur ser du att civilsamhällets innovationskraft bidrar till att möta samhällsutmaningarna? Tack så jättemycket. Pia Mäkelin heter jag och driver tillsammans med mina kollegor sedan 2016 någonting som heter Förnyelselabbet på Stiftelsen Svensk Industridesign. Jag tänker efter de här två fantastiska introduktionerna att vi står inför utmaningar idag som är av sällan skådat slag, som kräver allas vårt engagemang och som kräver nya arbetssätt och nya förhållningssätt. Som kräver att vi är fler som framar de samhällsutmaningarna vi ser och där vi på allvar behöver möjliggöra för de marginaliserade målgrupperna som sitter med komplexa samhällsutmaningar i sina vardagsliv att faktiskt vara med i de här processerna. Och det är det Förnyelselabbet har jobbat med sedan 2016. Att försöka skapa förutsättningar för många olika aktörer från både civilsamhället och offentlig sektor att komma sig samman. Och att utifrån målgruppens
målgruppens berättelser, mönster som vi kan se i de berättelserna, vara med och tolka men också vara med och beskriva aktörernas egna upplevelser. Så vad vi gör i förnyelselabbet är att vi använder designmetodik, men vi kopplar också ihop det med ett systemperspektiv. Och de två, vi tror att de två pusselbitarna i sig kan vara några av de här nya musklerna som vi behöver odla fram tillsammans. Och den här typen av komplexa samhällsutmaningar som Malin visar upp på den sista bilden är ju den typen av utmaningar. Vi har klimatutmaningen där vi måste manna upp nu och verkligen liksom hitta nya sätt att jobba. Hitta innovationer, hitta radikalt nya sätt att förhålla oss. Våga prova nya tankesätt och så vidare. Det vi har jobbat med sedan 2016, det är målgruppen ensamkommande först. Vi fick i uppdrag av Socialdepartementet och SKR att jobba med att skapa en mer användardriven socialtjänst. Det var utgångspunkten när vi startade. Och då var det precis som Ola lyste upp, att man hade sett att socialsekreterare träffade målgruppen i så liten utsträckning i sitt jobb. Så att den här direkta kontakten var så liten. Och det vi gjorde var ju att skapa förutsättningar då för många olika aktörer som jobbade med ensamkommande, som var den stora utmaningen vid det här tillfället, att faktiskt komma sig samman, beskriva den gemensamma problembilden kring ensamkommande, men också börja fundera kring vad är våra gemensamma framtidsbilder och vad är våra gemensamma idéer för att ta oss dit. Vi tror inte att det finns en enda lösning på nyanländas utmaningar, utan det är många olika lösningar som vi måste iscensätta, testa för att få ett bättre beslutsunderlag för framtiden. Och det är ett bättre beslutsunderlag för både civilsamhällets aktörer och för de offentliga aktörerna, och i viss mån också för näringslivets aktörer. Och här behöver vi, precis som Ola lyfte, fundera kring affärsmodeller. Vad är det för nya i de här organisatoriska mellanrummen där vi ser behov hos målgrupper, där de är med och identifierar sina egna behov och sin egen expertis kan vi frigöra att också komma med lösningar. Men där behöver vi också fundera kring hur håller vi i och hur håller vi ut och hur skapar vi förutsättningar i det här att jobba vidare. Det vi har gjort sedan 2018, då vi har haft finansiering från Arvsfonden, och då har vi iscensatt lokala förnyelselabb. Lokala förnyelselabb som har tittat på nyanlända barn och ungas livsvillkor, och vi har varit i Österåker, vi har varit i Degerfors, vi har varit i Botkyrka och nu sist i Malmö. Och i ett förnyelselabb med oss så samlar vi både Malmö stad då, som är Malmölabbet. Och vi har tittat där på otryggt boende och på vilket sätt det påverkar livsvillkoren för de här barnen. Och från civilsamhällets sida så hade vi med Rädda Barnen, vi hade med Röda Korset, vi hade med Stadsmissionen och vi hade med Sensus. Och det som de bidrar med i alla våra processer och som vi har sett ända sedan 2016, det är ju den här röstbära funktionen som Malin pratar om. Men jag skulle också vilja lyfta in den logik som man har, den lite kritiska rösten, den kritiska granskaren av det den offentliga sektorn då gör, och hur man behandlar målgruppen. Men också vad jag tycker är jätteviktigt att föra in här, relationerna. För det som blir så tydligt när man har civilsamhällets aktörer med, det är att man jobbar väldigt nära målgruppen. Att man är väldigt väl insatt i behov som målgruppen har. Och jag tror att det här är någonting som vi behöver i innovationsarbetet. Vi behöver förhålla oss till målgrupperna, förstå deras behov och innovera utifrån de verkliga behoven. Det är först då vi kan komma åt den kanske mer radikala innovation som vi nu behöver i den här typen av utmaningar som vi står inför. Någonting utav det här, vi återkommer ju sen, men att genom att förena civilsamhället och offentlig sektor så möjliggör vi fler perspektiv.
Vi får fler förhållningssätt och vi får fler logiker som samskapar framtiden. Och det tror jag är alldeles nödvändigt vad gäller den här typen av utmaningar. Och vad gäller den typen av social innovation som behöver engagera de stora massorna nu i inte bara i klimatutmaningen utan i andra stora samhällsutmaningar. Men jag stannar där och återkommer sen. Tack Pia och tack alla tre för den här fantastiska, hur ni har satt oss liksom på kartbilden. Och härifrån ska vi liksom, från makro ska vi hoppa till ett sånt här lysande exempel. För vi är nämligen framme vid att presentera årets initiativ 2020. Forum delar ut det här priset varje år. Och eftersom jag har suttit med i juryn så vet jag att vi fick många nomineringar och många fantastiska bidrag. Ni har kunnat titta på 5 av dem som vi särskilt valde ut då. Men bland alla de här så var det trots allt ett som stack ut. Och Pia, du pratade om att det behövs nya muskler och att innovera utifrån behov. Och Ola nämnde att civilsamhället måste spela en roll i teknikskiften. Och det här hade vi inte formulerat i juryn, men även dessa saker passar väldigt väl in på årets initiativ 2020 som är digital kvinnofrid och Uppsala kvinnojour. Jag ska läsa juryns motivering. Varje år utsätts minst 75 000 kvinnor i Sverige för någon form av partnervåld enligt Socialstyrelsen. Samtidigt har den ökade digitaliseringen skapat en ny arena för hot, kränkningar och våld. Initiativet Digital kvinnofrid är ett svar på den här kombinationen av samhällsutmaningar och förenar kunskapsfälten mäns våld mot kvinnor och våld i nära relationer med kunskapsfältet cybersäkerhet. Digital kvinnofrid tilldelas utmärkelsen Årets initiativ 2020 för att på ett nytänkande sätt ha skapat förutsättningar för att ta sig an en svår samhällsutmaning. Digital kvinnofrid har stor potential att stärka den digitala säkerheten hos kvinnojourer och för de kvinnor, tjejer och barn som de möter i sina verksamheter och därmed på ett konkret sätt kunna förebygga digitalt våld. Och här lämnar jag över ordet till socialförsäkringsminister Ardalan Shekarabi. Hej och ett stort grattis till pristagarna. Man blir ju väldigt stolt som medborgare i Uppsala län att det här initiativet har kopplingar till Uppsala och kvinnojourer. Jag har ju haft förmånen att jobba tillsammans med kvinnojourerna för att se till att den offentliga sektorn erkänner kvinnojourernas särart och behov av autonomi och respekt från den offentliga sektorn. Och det gäller ju inte bara kvinnojourerna utan det är ju ett arbete för hela civila samhället, för hela föreningslivet, för hela ideella sektorn. Att regering och riksdag och kommuner och regioner måste respektera det civila samhällets särart, autonomi och inte tvinga in den ideella sektorn in i den logik som gäller i den offentliga sektorn eller kommersiella sektorn. Vi har ju sett rätt så allvarliga attacker mot den ideella sektorn när man försöker tvinga in bland annat kvinnojourerna i ett upphandlingstänk som bygger på kommersiell logik. Därför är jag så glad att vi har haft ett nära samarbete om att utveckla idéburet offentligt partnerskap och se till att faktiskt visa att det finns alternativ till offentliga upphandlingar som är anpassade till den logik som ska råda i relationen mellan den offentliga sektorn och det civila samhället. Jag vill verkligen framföra ett stort tack till alla som opinionsbildar i de här frågorna och som framförallt är också engagerade i de organisationer som har verkligen burit det svenska samhället på sina axlar. Inte minst under det här året, under det här tuffa året. Om man inte förstod det civila samhällets betydelse tidigare så får man nog det idag. Efter nästan ett år av pandemi som har påverkat vårt samhälle
Då har vi sett hur viktigt det är att människor på eget initiativ, ideellt och frivilligt ställer upp och jobbar tillsammans, gemensamt för att lösa problem och för att ge stöd till de människor som behöver stöd. Tack för alla era insatser. Ta hand om er och jag passar på och önskar er god jul i förskott. Ta hand om er. Ja, det tackar vi för och vi ska få höra Uppsala kvinnojours och digitalt kvinnofrids talesperson Cecilia Semander berätta om årets initiativ 2020 och få utveckla dina tankar runt den fråga som vi under den senare delen av seminariet ska ägna oss åt. Och den frågan är, hur ser de strukturella förutsättningarna ut för idéburna organisationer att bidra med sin innovationskraft idag och vad kan bli bättre? Ja, stort, stort tack! Jag heter Cecilia och jag är informatör på Uppsala Kvinnojour. Och ja, vi är otroligt glada, vi är otroligt stolta över den här utmärkelsen och tackar för den fina motiveringen och för de kloka orden från ministern. Och också, det känns så fantastiskt alltså med tanke på de här otroligt viktiga, de andra viktiga bidragen och finalisterna som också var nominerade i det här, att vi fick sticka ut här. Det är ju både en bekräftelse på oss på ett mycket hårt arbete som det här projektet Digital Kvinnofrid har inneburit. Det har gett en belöning. Och så är det också ett stort steg för oss att ytterligare nå ut och inte minst öka kunskapen om digitalt våld, om digital säkerhet. Så stort tack. För det är ju precis det som digital kvinnofrid handlar om, det här med att nå ut med kunskap. Att i den här digitaliseringens framväxt, med alla dess funktioner, dess användbarhet och inte så många fördelar, det handlar ju också om att kunna navigera sig, vara medveten om de riskerna som det här också innebär faktiskt. För digital teknik används ju tyvärr inte bara för att liksom exempelvis betala räkningar, att underhålla sociala relationer eller för att streama tv-serier. Utan digital teknik används också som en arena där olika plattformar används för att utöva olika typer av våld. För ungefär 2 år sedan så såg vi från kvinnojourens sida just det här, en stark framväxt av det digitala våldet. Kvinnor, tjejer och barn som sökte stöd åt oss vittnade om en känsla av att vara övervakad, av att bli spårad utan att veta hur, att det alltid fanns någon som kontrollerade en, rumslöst och ibland anonymt. Och vi som kvinnojour eller olika verksamheter som möter våldsutsatta, vi kan ju mycket om att just skydda de här våldsutsatta kvinnorna och barnen från det fysiska våldet genom till exempel skyddade personuppgifter eller skyddat boende eller sådär. Men det här rumslösa våldet som överstiger de fysiska gränserna, det var svårare att komma åt här. Och ganska snabbt så insåg vi att vi var inte den enda kvinnojouren som fick höra liknande berättelser. Utan det var ju många som fick höra liknande situationer. Och vi insåg också att det fanns inte mycket information att tillgå. Det fanns inte uppdaterad kunskap om det här och inte alltså, konkreta säkerhetsåtgärder. Och därför, ja, men just för att kunna motverka det här våldet, det digitala våldet. Och därför är vi också otroligt glada och tacksamma att vi hade möjligheten nu att också samverka med det här IT- och säkerhetsinformationsföretaget Centor. Som just hade den här kompetensen och den här kunskapen gällande hur man ska motverka det här våldet. De hjälpte oss också att förstå hur man som individ kan bli spårad via en digital enhet som dator eller mobil eller liknande. Hur det går att bli spårad via sådana vanliga konton vi använder, Netflix till exempel, eller via det gemensamma matkontot hos en matbutik. Eller konsekvenserna av att dela med sig av sitt lösenord. Så att vi som Uppsala kvinnojour, som liksom en del av civilsamhället, som fick höra historier om våld i nära relationer och vilken typ av våld som används. Vi med lång erfarenhet av mäns våld mot kvinnor kunde alltså då samverka med Centor som har de här konkreta verktygen och inte minst resurserna
för att kunna motverka och förebygga den här typen av våld. Och tillsammans har vi kunnat skapa det som idag är digital kvinnofrid. Och det handlar alltså om att inte begränsa en person från att använda teknik som idag är så pass nödvändigt. Utan det handlar om att helt enkelt utbilda hur man ska använda den här typen av teknik. Ja, och gällande då den här frågeställningen om hur de strukturella förutsättningarna för idéburna organisationer, hur de ser ut för att kunna bidra med den här typen av innovationskraft i Sverige, så kan ju jag bara svara för Uppsala kvinnojour som ideell förening. Vi är religiöst obundna och vi är inte heller knutna till något så här politiskt parti. Så en stor del av vår styrka, om man nu ska prata förutsättningar, det finns ju just i den här friheten som vi har. Det här att kunna gå direkt från att vi ser ett behov, att kunna gå direkt till handling. Vi lyssnar och med det kan vi liksom direkt komma, eller verka direkt. Och vi, alltså det behövs inte de här mellanstegen. Vi behöver inte vända oss upp och till en högre instans för att fråga om lov eller vänta på besked. Utan... Vi kan som sagt gå till handling direkt. Och genom att vara en idéburen organisation så vågar vi också se det obekväma. Vi vågar peka på det orättvisa, det som skaver lite. Och det är ju för att vi måste det. Det är vår idé, det är det vi bygger på, det är därför vi finns. Och i det här fallet för oss så handlar det just om att bekämpa mäns våld mot kvinnor och att motverka kvinnoförtryck. Och vi har ju möjlighet att kunna vara fria via bidrag, via från kommun, socialstyrelse och liknande. Och det kan göra att vi får fortsätta verka, det är en förutsättning för vår verksamhet. Det är också någonting som vi är beroende av, de här bidragen. Det är någonting som vi måste ansöka om och det är någonting som vi är beroende av för att kunna helt enkelt planera vår verksamhet. Och det här är också någonting som gör att vi alltid måste utgå från varje år och se hur vår verksamhet ska kunna fortsätta med vilka resurser. Och här kan vi önska angående vad som ska kunna bli bättre. Här kan vi önska att vi som en del av civilsamhället med den kompetens som är i vårt fall om våld, om förebyggande av våld, den insyn vi har i strukturer, i vårt påverkansarbete. Vi sitter ju på en kunskap och kompetens som kan förankras i stora delar av samhället. Och här kan vi önska att den kunskapen togs tillvara på ett annat sätt. För att kunskap som vi vet är alltid behov av att uppdateras. Nu har jag pratat mycket, men vi är i alla fall så otroligt glada över den här utmärkelsen, årets initiativ, att Digital Kvinnofrid har fått det. Så genom det här kan vi få möjlighet till spridning och utveckling. Och det är ju hela samhällets ansvar att skydda våra medborgare från utsatthet. Och därför ska jag bara säga, är Digital Kvinnofrid relevant både på individnivå, men även för andra myndigheter, verksamheter och politisk nivå? Våldet måste synliggöras, det måste motverkas och det måste också lagföras. Och Digital Kvinnofrid kan vara ett första steg i den här riktningen. Så stort, stort tack. Ja, stort tack till dig Cecilia och varmt grattis. Det är många som applåderar. Tack. Och wow, vi ska ta några saker kom upp på bordet direkt. Frihet men också beroende. Ta tillvara kunskap. Malin, jag vänder mig till dig. Från ditt aggregerade vetenskapliga perspektiv, hur tycker du att de strukturella förutsättningarna ser ut för idéburna organisationer att bidra med sin innovationskraft? Och vad tycker du kan bli bättre? Tack. Och som forskare måste jag ju då hålla mig i min PowerPoint här igen. Men jag tycker Cecilia, det är ju, gav ju en väldigt, väldigt bra bild av egentligen alla de här fyra rollerna. Den betydelsen av de fyra för civilsamhällets innovationskraft. Att det i grunden skapar goda förutsättningar den här. Och som Pia också inledningsvis introducerade här med den kritiska rösten och friheten att göra saker. Men det vi har sett, det här låter ju jättebra. Superbra och civilsamhället är innovativt och liknande. Men som den här frågan handlar om är ju hur är alltså både möjligheter och begränsningar i de förutsättningarna. Och Ola var ju också inne på det i början. Att det är inte så att alla organisationer i civilsamhället automatiskt är innovativa. Man kan ju fastna i gamla hjulspår lika mycket där. Och att det nästan, det har vi sett i forskningen, att det blir nästan
en hämmande, den här förväntan på att civilsamhället ska vara så innovativ. Som att man bara automatiskt är det. Men ni finns och ni gör en massa saker. Men det vi har sett i, när vi har forskat om sådana processer är ju att det finns ju många olika faktorer som påverkar utrymmet och som skapar utmaningar för civilsamhällets innovationskraft. Så jag har försökt sammanfatta de här lite pedagogiskt. Nu tror jag i och för sig att fler och fler av oss har vaknat. Så att vi hoppas att den här visuella sammanfattningen kan ge ett stöd till det jag säger muntligt. Och det vi har sett är att utrymmet är beroende av att innovation faktiskt prioriteras i organisationerna. Vid sidan av den ordinarie verksamheten. Även om man har den här förståelsen av att civilsamhället har så bra förutsättningar att vara innovativt, så finns det ju ofta att innovatörer i organisationer känner att de blir ifrågasatta. Att varför ska vi, vår organisation, hålla på med det där? Det har vi inte gjort förut. Och att det finns en konkurrens med resurser till ordinarie verksamhet, tid, pengar, uppmärksamhet med mera. Att varför ska vi lägga vår tid och kraft på någonting nytt när vår befintliga verksamhet faktiskt fungerar? Och att det faktiskt då behövs internt stöd i organisationen, men även externt stöd från samhället för att möjliggöra innovation. Och då handlar det om att skapa tid att innovera. Det är inte bara själva idén som tar tid att komma fram till. Det tar ju tid att överhuvudtaget kartlägga behoven, att förstå och analysera orsak och verkan, att mobilisera relevanta aktörer, börja involvera målgrupperna i den här processen. Utforma möjliga lösningar, testa dem, implementera dem, sprida dem. Det är en ganska lång process. Så man brukar säga att sociala innovationer, det kan ta ett otal år innan de överhuvudtaget börjar kunna etableras och ge effekt. Så ofta den här finansieringen som då ofta kommer från externa projektmedel, vad brukar det vara? 2-3 år max. Det hinner man sällan förändra världen på. Så ofta upplever man att man kanske har tid genom externa projektmedel att i alla fall utveckla någon idé och kanske börja testa den. Men att implementera och sprida och skapa en reell effekt i samhället, det tar ju ofta mycket längre tid. Och det finns det inte samma finansiering till. Man kanske inte heller har mandat från samhället eller i organisationen att utveckla det här. Att faktiskt ges det förtroendet att det här behövs i samhället. Man behöver metoder, kompetenser, finansiering, erfarenhetsbyte med andra. Vi har sett att innovatörer i civilsamhället ofta kan känna sig ganska ensamma för att det inte finns. Man kopplas inte samman med andra initiativ eller innovatörer i andra delar av organisationen eller i andra organisationer. Så att man har som inte ett sammanhang. Man kan inte tillvarata de kunskaper och erfarenheter som finns. Så de utmaningar vi har sett, om man sammanfattar lite övergripande, det är ju att finansiera hela processen från start till mål. Att det handlar inte bara om att själva utveckla idén, utan det här handlar om allt från att identifiera, analysera behovet, mobilisera aktörer, resurser, börja utforma, testa, implementera möjliga lösningar, sprida det, skala upp dem, få effekt. Det är en ganska lång process. Sen var ju Pia inne på också det här med sektorsövergripande samverkan, att de här samhällsmaningarna är ofta så komplexa så att det inte är så att en organisation eller en innovation kan lösa hela den problematiken, utan då måste man ofta skapa sådana nytänkande konstellationer både inom civilsamhället, att flera olika ideella organisationer måste samverka och bilda allianser, men också att man måste samverka då mellan den ideella, offentliga, privata sektorn, även med akademin, kanske andra experter och liknande. Och det är ju ganska komplicerat, där är det ju många olika logiker och barriärer och förväntningar som behöver överbryggas. Sen behöver man ju också hitta en långsiktig samverkansform för det här. Att det är ju inte särskilt säkert att organisationens ordinarie struktur bara kan inlämna den här innovationen när den väl har testats och är redo för spridning. Utan att ibland måste det finnas antingen en form inom organisationen, man skapar till exempel en egen budgetpost eller säkerställer verksamhetens finansiering och ledning under lång tid. Eller att man skapar en egen separat organisation av det här, att det blir en ny organisation eller en ny allians som driver det här på olika sätt. Och sen den sista utmaningen är ju spridningen inom utom organisationen. Vi har sett att det finns enorma hinder för att sprida bra lösningar både inom den egna organisationen. Att
om Rädda Barnen har uppfunnit någonting på en del, så är det inte självklart att man kan sprida det lätt i hela Sverige. Till och med. Både för att det behöver anpassas till den lokala kontexten, att det inte bara är så att man har en lösning som kan funka överallt. Det måste skräddarsys för varje ställe. Men också med att sprida den till andra delar av samhället. Det är ju också en svårighet. Det är inte bara att man kommer och här har vi en jättebra lösning och så tar övriga samhället bara jippie och så sprider de det. Utan det behövs också en omsorgsfull och tålamod i en sån process. Så, det är bara en liten intro till ja, den. Ja, tack Malin. Pia, vad säger du om de strukturella förutsättningarna? Jag kan bara hålla med här nu om Malins, det här som hon tar upp. Och jag tänker att det jag ser att vi gör i Förnyelselabbet är att skapa en mötesplats mellan civilsamhället och det offentliga för att man faktiskt ska kunna förstå varandras logiker. Och det tänker jag är en bra utgångspunkt. Sen drömmer jag om att man både i vårt eget projekt som ju också då har en kortsiktig finansiering och vill... Men också när jag ser in i civilsamhället med ständiga att man alltid behöver sitta och söka om nya medel för de behov som man har identifierat finns. Och där önskar jag att det fanns, att vi hade ett lite mer snabbfotat system. Jag drömmer om någon slags innovationscheckar i de här organisatoriska mellanrummen. Där vi kan, för jag tror också att de här långsiktiga, jag tror att vi kanske skulle ha, nu pratar jag om innovationscheckar, men någon slags lite mer agilt sätt att testa och testa igen och testa igen. Tills dess att vi har någonting, det här vet vi, skapar värde hos målgruppen. Vi har skapat en hybridorganisation här som kan leverera det här under lång tid. Vi behöver så här mycket budgetmedel. Så att någon slags, här behöver vi hitta nya former tror jag. Det var det jag också lyfte förut, att det är också nya affärsmodeller som behöver födas. Kanske också en dröm här om en samverkansplattform, det som vi har pratat om sedan vi startade. Att hur gör vi det här? Hur kan vi mötas på ögonhöjd? Civilsamhället, offentlig sektor, gärna näringslivet och liksom skapa förutsättningar framåt. Och när jag säger ögonhöjd så är det någonting som vi har fått höra från civilsamhällets aktörer att man i våra labb möts på ögonhöjd. Kanske till skillnad från hur man annars känner att man blir inbjuden till det offentliga. Här är ju vi en neutral aktör som bjuder in till en gemensam yta för att lösa en relevant utmaning. Där vi har identifierat vissa aktörer som nyckelaktörer. Så man är där för att man har något unikt att bidra med. Och i det här så tror jag att vi behöver, där behöver vi mer tid för att liksom fundera. Och fundera tillsammans med er alla vad det är som faktiskt behövs där. Men vi ser ju också just den här den rollen som civilsamhället har, att man gör uppdrag åt det offentliga. Det i viss mån också skapar, det riskerar att ta bort den här möjliga kritiska rösten, den ifrågasättande av liksom en rådande struktur. Och där någonstans är ju det tänker att vi måste vara väldigt uppmärksamma på. Offentlig sektor behöver möta någonting annat, behöver möta också den här kritiska rösten för att vidareutveckla sina egna tjänster, men också hitta helt nya tjänster i det här organisatoriska mellanrummet mellan, och där behöver vi hitta nya former. Tack Pia. Och Ola, då får du sista ordet om strukturella förutsättningar för det här samtalet. Ja, det finns mycket att säga om strukturella förutsättningar. Jag tänker på det sista som Pia säger. Jag håller helt med. Det är ju viktigt att vi behåller vår röstbärande roll och egenskap. Och jag vill säga, ur ett Rädda Barnen-perspektiv så har vi kraftigt ökat våra direkta insatser och också vår finansiering för direkta insatser, offentlig finansiering de senaste 5-6 åren. I ärlighetens namn så mötte vi inte tillräckligt många i vår målgrupp om vi tittar 10 år tillbaka i tiden, utan vi har varit tvungna att öka det. Det lustiga med det är att vi hade ju en rädsla att det skulle minska vår möjlighet att vara en kritisk röst. Men faktum är att vi har
också lyckats, det har vi data på, öka vår strategiska påverkan. Vi har kunnat vara en ännu tydligare röstbärare för att vi faktiskt har gjort mer. Jag vill bara, sen håller jag helt med Pia, det är en svår balansgång. När det gäller strukturella förutsättningar så tror jag det finns flera saker, och Pia har varit inne på dem och Malin också. Shared value-perspektivet, alltså att vi, näringsliv och stat kan ha gemensamma behov för lösningar. Och vi har en roll att spela, inte minst i det Pia säger, möte i ögonhöjd. Vi driver ett konkret test nu med 19 kommuner och folkhögskoleförvaltningen i Västra Götaland. Ett ESF-projekt omsätter 100 miljoner där vi jobbar just med att utveckla en pedagogik för möte i ögonhöjd med unga som varken arbetar eller studerar. Och det tycker jag är ett bra exempel på hur vi kan jobba i partnerskap med offentliga aktörer. I det här fallet finansierat från början. Den kompetens vi har är finansierad från början från våra näringslivspartner som hade precis samma behov. Jag tror att vi måste titta på att utveckla modeller för sociala investeringar. Och det förutsätter att det civila samhället börjar våga effektmäta våra insatser och sluta säga att vi vet redan att det vi gör är bra. Vi vet att det vi gör är bra, men vi måste bättre mäta resultaten av våra insatser. Både för att kunna få investeringar, men också för att kunna svara mot målgruppens relevanta fråga. Är det här det bästa jag kan göra med min tid och delta i er verksamhet? Lite skärpning där. Vi är alldeles för kritiska till synen på att mäta effekter av våra insatser. Sen är det svårt, ska jag säga, men det behöver vi titta på. Jag tycker den egna innovationskraften. Jag menar, fråga Folkets hus och folkparkerna på 1920-talet. Hur mycket statlig finansiering fick de för att bygga mötesplatser som krävdes för att de skulle kunna utveckla sin verksamhet? Inte så många kronor från staten där, utan det var något vi byggde själva som civilt samhälle. Sen tycker jag vi ska titta på startupfinansiering. Alltså, varför har vi lämnat hela startupmiljön till näringslivet när organisationer som Rädda Barnen, Röda Korset, Svenska kyrkan, Riksidrottsförbundet, säkert också nykterhetsrörelsen och flera andra kyrkor sitter på jättekapital som vi skulle kunna använda för att stödja er andra som inte har det kapitalet. Här, lite skärpning, stora organisationer. Utnyttja den kraften ni faktiskt besitter och har och som ni har fått av era medlemmar och av donationer som vill göra samhället bättre. Sen har vi ett inre problem, och det är att, och Malin pekar på det tycker jag, att vi har lite det här, vi har ju en verksamhet som vi idag vill bevara, och det är svårt och vi måste våga utmana det. Hur kan vi skapa den tiden och det utrymmet för att göra nytt? Det vet jag är en utmaning i många organisationer. Vi ska ju inte kasta ut barnet med badvattnet och förstöra det som vi redan har och de strukturer vi redan har, men vi måste klura på hur vi kan skapa innovationskraft i hela organisationen. Det är något vi pratar mycket om i Rädda Barnen. Både kulturellt men också tidsmässigt. Väldigt konkret och fast för våra medarbetare. Hörrni, jag vill tacka alla medverkande för det här intressanta och framåtsyftande samtalet. Och så vill jag också påminna om forums kommande aktiviteter den här frivilligveckan. I övermorgon den 3 december så äger seminariet rum som heter Engagemang i och efter kris. Och dagen därefter, den 4 december, så har vi civilsamhällets demokratiska utrymme efter krisen. Missa inte dem. Och trots ett sånt här fullspäckat program så fick vi några minuter till godo här på morgonen att ta en till kopp kaffe. Jag vill bara önska er en trevlig tisdag den 1 december. Tack så mycket.